Det är frapperande bilder du visar där och det är lågt frukter. Det är så uppenbart att man borde förstå det själv. Ja, man frågar sig vad, vad är orsaken till att det ser ut på det här sättet? Och det, ibland får man, man får inte ens några svar. Alltså organisationerna vet inte riktigt. Det är som du säger, det är lågt hängade, alltså Det här är fallfrukter. De är bara att plocka upp. I Sverige finns det 689 miljoner kvadratmeter uppvärmd yta, bostäder och lokaler. Nyproduktionen då? Jo, den är mindre än 1% av den ytan. Skulle vi minska värmeanvändningen i ert bestånd med 10% så skulle det ge en utsläppsminskning om 200 000 ton koldioxid per år. Och enligt min mening är inte det en högt ställd ambition. Och det vi tittar på här det är rostiga och läckande ventiler Injusteringsventiler som ska kunna optimera värmen. De här värmeanläggningarna använder betydligt mer energi än vad de skulle behöva göra. Och det här är ingen ovanlig syn. Och orsakerna skiljer sig från fall till fall. Klimatanläggningarna måste vara hela. De måste vara rena. Och de måste vara injusterade. Klimatanläggningarna ska vara i balans. Värme, kyla, och ventilation ska vara i balans. Vi ska inte värma och kyla samtidigt, i alla fall inte i samma rum. Vi träffar dagligen drifttekniker som vittnar om orsakerna till rostiga ventiler och gensmutsade batterier. Och det handlar om tid, pengar och kompetensutveckling. I jakten på den hållbara fastigheten så behöver vi satsa på det befintliga beståndet. Vi ska sköta underhållet. Anläggningarna ska vara hela, rena och injusterade. Och vi ska ge driftoptimering den position den förtjänar. Tack.